bilen med säkerhetsventil. Men här jobbar i sonde, så här var det under att karantan kaotet att gå an en späute. Jag åt dollar till världens håll. Till mina karanägare för få. Ni kan vänt vara när ni åt mig och föra. När gillna lönet och är det bra. Då kan man ju att arbeta in att sa. Till mina karanägare för få. Ni kan vänt vara när ni åt mig och föra. Då gillna lönet och är det bra. Då kan man ju att arbeta in att sa.